Hejsan hoppsan alla youtubers, idag är vi ute med båten. Jävligt fint väder också, vi har strålande sol. Men vi har bara en liten motor här, som går jävligt fint. Vi har bärsen i handen. Allt kan bara bli bättre. Så vi ska ut och åka lite, kolla lite öar och sånt där tänkte jag. Kommentera nedan om ni vill, här har ni båten. Det är en liten, bara en liten ren och en liten plastbåt va. Kommentera om ni vill se mig 12 timmar i den här jävla båten. Jag får inte landa båten, det kommer bli ett challenge i sådana fall. Jag kommer att sitta i den här båten från liksom morgonen klockan 10 på kvällen. Så vill ni se mig sitta i en båt i 12 timmar utan att lämna den, så kommentera. Så fixar vi sån video. Det vore helt jävla CP-skadat egentligen, men vad fan. Vad gör man inte för mina tittare liksom? Men nu kör vi vidare tycker jag, ni får hänga med lite. Ni kommer inte kunna höra mig totalt. Vi har motorn igång, jag kommer pausa lite sådär. Men ni får hänga med. Jävlar, det är fint. Men visst fan är det fint här ute alltså. Titta på utsikten, alltså det är skog runt om, lite stugor som ni ser. Det är ingen jättestor sjö, men vi har ju en annan båt också, en lite större motorbåt, sportbåt, som vi håller på att fixa med, så det kommer säkert videos därifrån också framöver. Just nu kör vi bara runt den här lilla testaren, första gången vi är ute på sjön. Vi var ute en sväng igår kväll var vi däremot, men så vi får hänga med. Nu kör vi! Alltså, tänk er själva, alltså jag är i 12 timmar när jävla båten är jävla sjön och åker runt som ett jävla stolpskott och inte vet han ska ta vägen. Det kommer det, däremot kan man ta med sig fiskespö, det ska man med sig. Så är det skönt att ta med fiskespö, det kommer bli skitgrymt. Men tips från coachen. Toppfart här nu. 38 knop. Gå så in i helvete. Nej, jag bara skämtar bara. Det är en liten jävla motor. Men i alla fall, jag hör av mig med lite tag när jag har kommit vidare en bit. Så hörs vi då. Då var vi tillbaka igen och vi åkte lite sväng. Vi är i mitten av sjön nu kan man säga. Solen skiner som vanligt, men det är skitskönt. Det är varmt som bara fasen. Jag glömde dessvärre fiskespö. Jag tänkte fiska lite. Men det får vi ta en annan dag. Och vill ni se lite mer fiskevideos på kanalen, så får ni gärna kommentera det också och ge en like på videon. Det vore grymt. Jag känner för lite mer sådana här videos nu när det är så jävla fint väder ute. Än att bara sitta och spela och sånt. Liksom. Gör lite mer utaktiviteter. Så här. Men alltså, det är det är redigt fint och det är varmt i vattnet. Och kan inte bli mycket bättre. Men jag kommer höra av mig när vi lämnar båten och går i land. Så kommer jag höra av mig igen. Och ja, kommer köra lite visning av båten så att säga. Men vi hörs där. Då var vi tillbaka i land och tänkte att vi får se min lilla båt. Här har den. Det är den vi kommer att spendera i liksom 12 timmar om ni vill kommentera nedan, så vi säger 5 likes och 5 kommentarer om det, så kör en 12 timmars challenge på det. Så det är upp till er om ni vill att vi ska sluta med för det här idiotin. Men i alla fall, tack för att ni kollade. Glöm inte att prenumerera på klockan, så hörs vi i nästa video. Hej hej!